Ja, Bjarne Olsson, vi har varit och lyssnat lite på här att det kommer att hända lite nytt när det gäller Brovallen och här som vi står nu, Sannaområdet. Berätta lite bakgrunden. Ja, bakgrunden är ju då att vi ska bygga om i hamnen, och det gör ju då att vi är tvungna då att göra förändringar då när det gäller Brovallen. Så att det här handlar om att egentligen slå två flugor i en smäll. Vi får en avsevärt större hamn, och vi får också en möjlighet då att bygga en ny arena, en ny fotbollsfriidrottsarena då. Hur långt har besluten kommit i den här fasen med... Ja, vi har ju tagit inriktningsbeslut då i kommunstyrelsen, och det formella beslutet blir ju egentligen sen då när man ska ta beslut om investering och investeringsramar. Men jag ser inga hinder i det här eftersom det finns en väldigt stor politisk enighet i den här frågan. Och det är ju som vi sa då tidigare också, att det är en, förutom en satsning på hamnen, en satsning då på ungdomsidrotten i Kristinehamns kommun, en fortsatt satsning på den. Och det är klart att det är här i Sannaområdet som den nya planen kommer. Ja, det är väl det optimala då, att det här blir ett område då för idrott och rekreation. Vi har ju campingen lite längre bort här också då, så att jag tycker det är en jättebra satsning, och det finns möjlighet också att samutnyttja här, så att man inte behöver då bygga separata omklädningsrum och annat, utan det går att samordna med det då som finns i arenan här. Ibland ser man ju när man bygger nytt här att det ofta satsas kanske bara på en ren fotbollsarena, men här blir det en fotbolls- och en friidrottsarena. Ja, en traditionell sån arena som finns på många andra ställen då. För att det är så att man ska separera det här, då hamnar vi ju i ett helt annat kostnadsläge då. Så att det här är egentligen bra att använda pengar, och vi får väldigt mycket för det då. Och när kommer det här att stå färdigt? Ja, fotbollen ska ju vara möjlig, om det nu är så att våra vintrar går med oss i det här då, så att hösten 2013 så ska det kunna gå att spela fotboll på den här planen, men friidrotten finns möjligt att starta lite tidigare då. Lennart Freidin, du är ju en gammal kommunchef, men nu sitter du på en annan stol och har haft uppdraget att göra den här utredningen. Ja. Berätta lite vad du har gjort. Ja, utifrån det förfrågningsunderlag som vi fick ta del av, så som var väldigt detaljerat vad vi skulle titta på för funktioner som då Björn har varit inne på, ekonomi, alltså vilka ramar man har att jobba med, så har vi jobbat tillsammans med föreningar och de brukargrupperna som ska liksom använda den här arenan då. Och då har vi tagit fram ett förslag som vi känner är i balans med det som de lokala behoven kräver då. Så det blir en bra arena i Värmland för friidrott och fotboll som uppfyller de krav som man rimligt kan ställa. Och det innebär att här kan vi arrangera då friidrottstävlingar, både lokala tävlingar, regionala tävlingar och sen även ungdoms-SM, junior-SM. Och det ska ju vara allvädersbanor, det är 400 meter och inte 380 som på Brovallen. Vi har med alla förekommande friidrottsgrenar kan arrangeras, eller kan man utöva här. Och det känns jättebra. Och så har vi ju tittat på såna här detaljer som är jätteviktiga med vindförhållanden, så att det blir så sportsligt rättvist som möjligt. Den ram som ni skulle hålla inom, hur mycket pengar fick det kosta? Ja, enligt arbetsutskottets beslut då, så var det ett intervall mellan 9 och 11 miljoner. Och vi hamnar på 11 miljoner här med det här förslaget. Och då får vi en anläggning med naturgräs på innerplan. Vi får en anläggning med 6 löpabanor, men på upploppet blir det 8. Och så finns det då faciliteter med förråd, det finns domartorn, det finns WC-möjligheter, det finns kiosk- och försäljningsutrymmen, en entré, det finns en enkel ståplatsläktare. Och sen är det som Björn sa förut, att vi ser att på grund av kostnad vi måste ju utnyttja de resurserna som finns i området här, och då är det omklädning och dusch då för matchfunktionärer och de aktiva, va? För det får inte plats inom ramen 11 miljoner annars. Nej, men där har det funnits möjligheter att utnyttja det som finns redan. Du pratade om läktare, och där skulle då Brovallens läktare flyttas. Ja, det är tanken, alltså också för att hålla nere kostnader. För friidrotten har inte krävt läktare, va? Men det vill fotbollsföreningarna ha. Och då ser vi att den läktaren som finns på Brovallen, den har kommunen låtit besiktiga. Och den är godkänd. Så nu gäller det bara att flytta den, fräscha upp den. Och sen så får han på plats här istället då, va? Och det tycker jag var ett väldigt bra arbetsmarknadsprojekt. Vad säger du om det?
Ja, jag tror att det gäller att hitta lösningar på det här och att man skapar vinna-vinna. Det är ju någonting som är viktigt inom idrotten men också inom den kommunala politiken. Det kan bli mycket vinnare alltså här. Ja, det blir bara vinnare. Ja. Vad tror du att det här betyder då? Vi pratar ju rätt mycket om att idrottsturismen är något som går att utveckla. Det har vi förutsättningar för. Är det ytterligare en sak som höjer den möjligheten? Ja, för om man säger konceptet som finns här ute i det här området. Det är dels den nya campinganläggningen men det är också det som Hans Högfeldt håller på att bygga upp nu också då, med sin verksamhet. Det är arenan här ute, det är fotbollsplanerna och sen då det som kommer nu då, med den här kombinerade friidrotts- och fotbollsarenan. Och vi får se vad nästa steg blir efter det här. Då. Men det är helt klart någonting som sticker ut hakan i Sverige. Då. Mm. För finns det något annat ställe som har något liknande som det här? Ja, det finns. Ja, det är helt klart att det finns det. Men om du räknar antalet nya friidrottsarenor i Sverige så är det ju inte många. Alltså, det är i Stockholmsområdet byggs det några stycken. Och ungefär med samma förlaga som det här, eller förebild som det här. Det är det, va? Men det finns ju, det är inte många alls alltså. Det är inte 10 på ett år, långt därifrån. Så att Kristinehamn får någonting som är inte helt unikt men nära nog lite ovanligt. Ja, mycket ovanligt kan man fortfarande säga, va. För friidrotten är ju, det är ju på stark frammarsch, det syns ju här, va. Och det är framförallt när det gäller tjej- och flickgren eller flickorna som utövar friidrott i Sverige. Och det ser vi ju på resultat i internationella tävlingar. Och det ser vi ju i Kristinehamn också att det finns många, mycket framstående tjejer som är på och nosar på landslagsuppdrag. Ja, men då har du glömt fotbollen. De har de i landslaget redan. Jo, fast då företräder de inte Kristinehamn längre tyvärr då, va? Så är det ju. Så att, men jag tror att friidrotten, det känns som att det finns många skäl till att göra att de får bättre förutsättningar då. Och det blir det ju här nu. Mm. Och 2013 då är vi här och premiären. Ja, då får vi se vem som ska slå första av sparken här då. Ja. Eller rent att springa 100 meter för första gången. Ja, det blir väl jag då. Ja, ställer ni upp mot varandra? Ja, okej. Okay. Mm. Det ser vi fram emot. Ja, tack så mycket. Tack.